Ja, men det ska vi göra, Rickard. Och jag har tagit mig till världsarvet Falun och till veckans vinnande postnummer som är 79138. Och har man då en lott och bor där, då har man vunnit minst 5000 kronor. För att vinna 100 000, då ska man bo i den vinnande postkoden som är IU. Så jag säger stort grattis till er allihopa. Och med det sagt så ska vi ta och överraska lite vinnare med en gång precis här och nu. Lena? Ja. Hej, men får jag komma in? Ja, men välkommen. Jag tänker vi kan ta och titta direkt vad du ska få göra. Varsågod. Åh, 100 000 kronor. Herregud. 200 000. Helt otroligt. Oj, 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 vart han står här. Åh, vad häftigt. En sak som du då inte behöver köpa i alla fall för pengarna, det är en ny bil. För den har jag med mig här. Men sluta, det här är inte sant. En Volvo V60 Va? D3 värd 341 000 kronor. Va? Det är inte klokt. Men det är inte bara här där jag befinner mig som vi hittar vinnare i veckan. Nej, för vinster har också slagit ner i bland annat Spånga, Torsåker och Staffanstorp. Så stort grattis till er. Och nu kör vi vidare. Ett till besök, det hinner vi med. Hej på er! Åsa och Sven-Erik, kan ni komma och ställa er här hos mig? Ni jobbar ihop och är ihop? Ja. Jag har nämligen med mig 95 000 kronor till er tillsammans. Shit! Va? Jajamensan. Åsa, jag har med mig ett jättestort guldkuvert till dig. Tack så mycket. Vad tror du mamma kommer vilja göra med de här pengarna? Jag tror att hon kommer unna sig en resa där hon får ta hand om sig själv lite. Får vara lite ledig och sådär, för det här är en kämpe.